God morgon internet! Idag en något mer filmisk inledning på en sak idag än vad ni kanske är, är vana vid. Det här är utsikten från, från mitt hotellrum där jag har jobbat på Waterfront i tre dagar med Assa Globala Leadership Summit. Eh, jättekul uppdrag, men livet går ju vidare som det brukar heta. Eh, filmisk inledning idag, för att jag tänkte prata film. Det har nämligen nu dykt upp siffror ifrån, från Kina, där filmen The Wandering Earth hade premiär runt nyår. Och hittills har dragit in motsvarande 650 miljoner dollar. Det är fortfarande en bit kvar till förra årets Box Office hit eh, The Avengers, vad hette den? Den hette eh, Infinity War, som drog in eh, cirka 2 miljarder dollar. Men året är ju ungt va? Och än så länge så är det här bara på den kinesiska marknaden. Ja 5 miljoner dollar på, på närliggande marknader. Men den här kommer naturligtvis att explodera över hela världen. Nu brukar ju inte eh, filmer från, från Asien få eh, samma genomslag i men jag tror att eftersom det är så mycket intresse runt den här science fiction-rullen nu, The Wandering Earth, så kommer den förmodligen att vinna 2019. Alldeles oavsett det, så är den här vad ska man säga, velociteten, hastigheten här på, på hur snabbt den har dratt in de här 650 miljonerna dollar. Det, är, eh, det, det saknar motstycke. Eh, och då är det intressant ur vårt perspektiv, ur En sak idag perspektivet, att reflektera över hur var det möjligt. Och då är vi inne på den digitala kopplingen. För det är alltså Alibaba som äger bolaget som har gjort den här filmen. Eller Alibaba Pictures som de heter, de äger, Alibaba äger 51% av det bolaget. Och Det har ju då betytt att, förutom att, att man då har finansierat produktionen av den här filmen, 50 miljoner dollar, man har redan gjort 600 miljoner dollar i vinst på den. 50 miljoner dollar kostade att producera filmen. Utöver att man då har producerat den, så har man sen kunnat lägga en veritabel bombmatta över hela Kina för att marknadsföra den här filmen och få folk att betala den och, och sådär. Och utöver att den dyker upp på alla webbsajter som Alibaba kontrollerar, så har den ju dykt upp på första sidan i Alipay, Systemet som, som nära nog 90% av den kinesiska befolkningen använder och sådär. Vilket betyder att det är zero friction att bara klicka, ja jag vill, jag vill köpa en biljett till den här filmen och så. Alltså, den utbredningen och den positionen som Alibaba har på den kinesiska marknaden, är än så länge en bit ifrån vad vi ser här i väst. Vi pratar ju om Google och Facebook som, som, som stora entiteter och techjättar och sådär men det är ju ingenting mot hur det ser ut i Asien med, med WeChat och Alibaba och JD och, och så vidare. Och eh, det där kan vi fundera på. Vi kan också fundera över vad effekterna blir i det lilla perspektivet när Alibaba nu till exempel promotar den här, att när de väl har, i och med att de äger så många kanaler och har den spridningen och allting liksom möts centralt i deras system, så kan du mena, de har visat reklamen för dig, för den här filmen, tills det att du har sett The Wandering Earth, så kan de ju sluta. Och Då kan de ju återanvända de reklammyterna och de positionerna till någonting bättre. Vilket betyder att hela, alltså hela modellen bär på ett annat sätt än vad det gör när det är distribuerat utspritt på det viset som det är här. Um, nu får vi se vad det här tar vägen med denna. Uh, jag är nyfiken på att se den i alla fall, The Wandering Earth. Men framförallt så är det igen, det här med att Ja som sagt, jag har jobbat här i tre dagar nu med, med Assa Abloy som är ett globalt företag och de betraktar med all rätta då Kina som en emerging market. Men ur mitt perspektiv så det är inte, vi ska inte bara titta på emerging markets och perspektivet att vi kan göra affärer här utan vi måste titta på emerging markets och perspektivet vad vi kan lära av dem. Hur vi kan, hur vi kan titta på Kina när det gäller eh, mobila betaltjänster och, och den här eh, den här bombmattan av, av, av ett fåtal eh, företag som dominerar allting. Vi kan titta på eh, eh, vi kan, har vi varit inne på tidigare med drönarleveranser i Afrika och så, alltså, i, i Sub-Sahara Afrika. Alltså det här är, eh, Emerging Markets är sjukt spännande och, och jag, ni märker, jag förlorar mig i tankarna när jag börjar tänka på det. Så jag, jag håller där nu och så säger jag bara så här det här var en sak idag med mig Joakim men ännu mer förvirrad än vanligt. Eh, vi ses imorgon igen, nytt försök då.